de bägge lagen. Och ska ni få laguppställningen också här alldeles strax, alltså, för de bägge lagen. Ja, då är klockan 20.45. Och då är det kick-off för Champions League-kvällen. Janic. Dani Alves. Fin boll in! Fin boll här från Pjanic till Dani Alves. Och han är där på rätt plats som vanligt. Gonzalo Higuaín. En bra försvar också. Dani Alves. Hernanes, bra skott. Ja, rätt utifrån. Hernanes gör ju sin andra säsong nu i Juventus. Efter tre säsonger. Bonucci studsar fram och den studsar riktigt bra. Det var Pjanic, 1-0 Juventus. Ja, det var de märkliga studsar, men Pjanic tår in den där bakom Adrian Kemper till 1-0 här. Ja, det är den nicken där som ställer det, och Pjanic är snabb och hugger och rullar in väldigt säkert. Ja, det är Özdegali som har varit på rätt ställe några gånger på sistone. Men den där nicken blev alldeles galen ifrån Özdegalis sida. Jag vet inte om Schillenfeldt också på den här möjligtvis. Mittbackskollegan, men skickligt av Pjanic. Kemper kommer på lite halvdistans liksom. Ja, det är bra slagen! Det är bra slagen! Nicken i ribban! Oj. Ja, Schildenfeldt. Nicken i ribban där! Bakom Buffon. Oerhört nära kvittering. Först. Bonucci. Hernanes, Pjanic. Framåt Higuaín, en väldigt bra boll. Higuaín, och det är 2-0. Det är 2-0, Gonzalo Higuaín. Ja, vilken underbar boll. Här kommer den. Ja, den är perfekt. Den är helt perfekt. Mottagningen, avslutet. Ja, det är så bra gjort av Gonzalo Higuaín. Och bollen från Pjanic. Ja, det är bara att applådera. Det är bara att lyfta på hatten. Det är ett väldigt vackert fotbollsmål. Och Higuaín fortsätter att producera. Det var 13 mål i Champions League-sammanhang förresten. Det är hans 55:e match. Det är hans andra blott i Juventus-tröjan. Framåt Khedira, farligt. Kämper långt ute. Här, och bollen är jättefin från Bonucci. Bonucci har en förmåga att hitta de här långa, fina bort. Dybala. Kommer här, Paulo Dybala. Åh, vilken fin skott han slår till med. Paulo Dybala. Ja, det är så bra tryck i det här skottet. Men den ska väl ändå Adrian Kemper ha. Här, vänstern, pang. Ja, det är bra tryck i det här skottet från Dybala. Och han hänger inte med där. Adrian Kemper. Ja, ett strålande vackert skott av Dybala. Det är fotbollsgodis. Han är på det med fingertopp. Dani Alves. Via muren!
och han är där kämpen, men håller den inte. Det är mål. Det är 4-0. Dani Alves. Ah, kämp. Och i sin 90:e Champions League-match gör han sitt 8:e mål. Ja, den ändrar riktningen där, men... Han är ändå där, men får inte undan den där bollen, utan den studsar in. Han orkar inte riktigt den bollen där. Adrian Kemper, den unga målvakten i Dinamo Zagreb, har stora siffror. 4-0 nu för Juventus. Men det är ju helt i sin ordning, de bägge lagen. Och ska ni få laguppställningen också här alldeles strax, alltså, för de bägge lagen. Ja, då är klockan 20:45. Och då är det kick-off för Champions League-kvällen. Janic. Dani Alves. Fin boll in! Och... Fin boll här från Pjanic till Dani Alves. Och han är där på rätt plats som vanligt. Gonzalo Higuaín. En bra försvar också. Dani Alves. Hernanes, bra skott. Ja, rätt utifrån. Gör ju sin andra säsong nu i Juventus. Efter 3 säsonger. Bonucci studsar fram. Och den studsar riktigt bra. Det var Pjanic. 1-0 Juventus. Ja, det var de märkliga studsar. Men Pjanic tar in den där bakom Adrian Kemper. Till 1-0 här. Ja, det är den nicken där som ställer det. Och Pjanic är snabb och hugger. Och rullar in väldigt säkert. Ja, det är just Sigali som har varit på rätt ställe några gånger på sistone. Men den där nicken blev alldeles galen ifrån Sigalis sida. Jag vet inte om Schillenfeldt också på den här möjligtvis. Mittbackskollegan, men skickligt av Pjanic. Kämper. Kommer på lite halvdistans liksom. Ja, det är bra slagen! Det är bra slagen! Nicken i ribban! Oj. Ja, Schildenfeldt. Nicken i ribban där. Bakom Buffon. Oerhört nära kvittering. Först. Bonucci. Hernanes. Pjanic. Framåt Higuaín. En väldigt bra boll. Higuaín, och det är 2-0. Det är 2-0. Gonzalo Higuaín. Ah, vilken underbar boll. Här kommer den. Ah, den är perfekt. Den är helt perfekt. Mottagningen. Avslutet. Ah, det är... Det är så bra gjort av Gonzalo Higuaín. Och bollen från Pjanic. Ja, det är bara att applådera. Det är bara att lyfta på hatten. Det är ett väldigt vackert fotbollsmål. Och Higuaín fortsätter att producera. Det var 13 mål i Champions League-sammanhang förresten. Det är hans 55:e match. Det är hans andra blott i Juventus-tröjan. Framåt Khedira, farligt. Kämper långt ute. Här, och bollen är jättefin från Bonucci. Bonucci har en förmåga att hitta de här långa, fina bort. Dybala. Kommer här, Paolo Dybala. Åh, oh, vilken...
vilken fin skott han slår till med. Pablo Dybala. Det är så bra tryck i det här skottet. Men den ska väl ändå Adrian Kemper ha. Här, vänstern, pang. Det är bra tryck i det här skottet från Dybala. Och han hänger inte med där. Adrian Kemper. Ett strålande vacker skott av Dybala. Det är fotbollsgodis. Han är på det med fingertopp. Dani Alves via muren. Och han är där, Kemper, men håller den inte. Det är mål. Det är 4-0. Dani Alves. Och i sin 90:e Champions League-match gör han sitt 8:e mål. Ja, den ändrar riktningen där, men... han är ändå där, men får inte undan den där bollen, utan den studsar in. Han orkar inte riktigt den bollen där. Adrian Kemper, den unga målvakten i Dinamo Zagreb, har stora siffror. 4-0 nu för Juventus. Men det är ju helt i sin ordning.